Jag ska multiplicera in 3 i parentesen. så Då gör jag så att jag multiplicerar 3 med 2x och 3 med med 5. 3 gånger 2x det blir 6 stycken x, Sen ett minustecken här. Ett positivt tal multiplicerat med ett negativt tal blir negativt. 3 gånger 5 är minus 15. här då.